rectangles area, så vi har parallelogrammens area. Och då behandlar man parallelogrammens area som när ni räknar likadant som ni räknar rektangel. Men är det jätteviktigt skillnad mellan dessa två är höjden. Många elever upplevde jag i alla fall när jag jobbade på grundskolan, så för att undvika den här berättar jag. Parallelogram, det var en snea. Men höjden, rektangel, höjden, de är raka hela tiden. Ni måste tänka på det. Även på triangel senare. Men parallelogram, de är sneda sidor. Två av dem i alla fall är sneda. Så om de är lite sådär snedade, då det är inte det höjden. Ni måste tänka att höjden hela tiden från den högsta punkten rakt till basen, alltså 90 grader till basen, vinkelrätt mot basen. Då har man hittat höjden, men aldrig den här. Nej, det är inte det heller. Så ni måste se till att höjden är från den högsta punkten, vinkelrätt mot basen. Så om ni har bestämt att den här är basen, så det måste vara den här punkten, 90 grader mot den basen som ni har gått igenom. Men det har ingen betydelse därför de är parallella, de är lika långa ändå. Men för att räkna arean, det är exakt samma som att räkna rektangelbasen gånger höjden.